vidare i ärendet. Polisen misstänker att den var anlagd. Bilen stod helt stående på parkeringen med inga andra bilar runt omkring. Bilen blev helt övertänd, säger polisens presstalesperson Thomas Fuchsborg. Nu har polisen startat en förundersökning för en misstänkt skadegörelse genom brand och kommer arbeta vidare i ärendet. Polisen misstänker att den var anlagd. Polisen misstänker att den var anlagd. Ja, polisen misstänker att den var anlagd.